Ja, det känns som man har testat allt möjligt. Allt ifrån aluminiumflex till plastflex. Men det är ingenting som passar. Det är så svårt. Jag är så glad. Och idag så hoppas jag att vi har hittat rätt lösning för vårt insugsproblem. Ja, hej och välkomna till ett nytt avsnitt med oss. Vils under huven. Det kommer vi bli idag. Ja, för er som följer oss, ni vet ju att vi har ju haft en jävla så ja, humla i bilen. Vi ska ju till Island. Och det är ju helt fantastiskt. Det har ju varit en dröm under så många år. Jag var ju på Island 2012 har jag för mig att det var. Och sen dess, då föddes det ett litet frö i denna hjärna. Och jag har inte lyckats övertala Anneli. Men med allt det här så blir det ju en hel del prepp och fix med husbilen. För att det är ju den vi ska ta över med båt från Jylland, från Hirtshals tror jag det uttalas. Och sen går det en båt via Färöarna till en stad på Island. Jag inte kan uttala än. Ja, och det är mycket saker man inte kan se i bilen som vi har preppat henne med. Men det man kan se, det är ju de här, tycker jag, rätt så coola plåtfälgarna. Vi har gått ner i storlek och på fälgar och upp i däck för att kunna sänka tryck som vi har tjatat om så länge. Nu har vi kört en 140-150 mil med de här senaste helgen och det gick ju jättebra. Sjukt tysta och sjukt smidiga. En annan sak vi har bankat på från Lasta Tungt är ju de här sandmattorna eller sandstegarna, vad man nu kallar dem. För att det kan vara bra att ha om olyckan skulle vara framme och vi har kört fast. Och några andra grejer, det är ju hasplåtar eller skidplates som vi har monterat under bilen. En på diff och en sitter där. Och vi har fullt sjå på att lokalisera en till motor och växellåda fram till. Och eventuellt en till AdBlue-tanken som sitter jäkligt knasigt till. Om man kollar här så är det till och med en lägre nivå på AdBlue-tanken än vad det är på själva tröskellådan. Och det är ju sådär. Skulle vi inte säga att det är the end of the world om vi inte får på en plåt där. För den är rätt så skyddad i och med att den är direkt bakom framhjulet. Och jag tror inte vi kommer att köra i en sån våldsam terräng. Hoppas jag i alla fall. En annan skyddsanordning eller skyddsplåt som vi har tänkt att montera är ju någonting som inte riktigt finns. Förrän den finns. Jag och Annie tog lite mått och det var ju någonting vi tänkte montera på bakpartiet för att skydda överhänget. Som jag då anser är nog den svagaste punkten på denna bilen. Överhänget är långt, det vet vi. Tur att Detlefs kommer att släppa en ny modell. En Globus Performance 4x4 som heter T16. Jag tror det kommer under sommaren eller hösten. Jag vet att den kommer att finnas på Elmia och där kommer även vi finnas. Jag hoppas verkligen vi kommer att ses där. För även i år så kommer vi vara med och vara delaktiga i Detlefs monter. Och det ser vi fram emot. Det tycker vi är skitkul. Men tillbaka till den här skyddsplåten då. Ja, vi har testmonterat den här. Jag tänker inte gå in på hur vi har tänkt att förankra den här än. Men den blev tyvärr för svag. Den tåler knappt sin egen vikt och det är ren aluminium och den är väldigt mjuk. Men vi har gjort om och gjort rätt så att en ny plåt är igång och blir tillbockad och framtagen. Nu blir den dock en grövre tjocklek och det blir i durk istället. Vi är inte ute efter att plåten ska ta några jättestora krafter men bara skydda bakpartiet så att man inte drar av hela den här plastgrunkan där bak där alla baklampor och sånt sitter. Där finns ju de som har gjort det och ni kan säkert relatera. Så att det är det primära syftet. Det handlar inte om att hasa arslet på marken. Det handlar om att få en indikation att nu är arslet på marken. Så att vi kan göra om och göra rätt. Ja, alltså som ni har fattat, vi har haft häcken full med så, alltså det är så mycket att tänka på så det är helt galet. Och vi vill ju att detta ska bli bra. Detta är en superstor investering, både i oss själva men också finansiellt, liksom att vi måste ut med sjukt mycket deg. Det är nu den dyraste resan än så länge i både Annelies och mitt liv.
Så vi vill ju att det ska bli så bra som möjligt, så därav allt det här tjatet. Men idag så ska vi fokusera på en sak, och en sak jag har hållit på att tacklat mig i flera veckor. En sak som har varit så sjukt jäkla frustrerande. Och jag har hört många av era kommentarer också att man ska inte gå in och modifiera och sånt här. Men vi är tyvärr tvungna. Men nu har vi hittat en kompromiss, eller jag har hittat en jäkla kompromiss. Och jag är sjukt nöjd med den. För som de flesta vet så suger ju en bil sin luft utifrån för sitt förbränningssystem, alltså motorn. Den luften kommer ju någonstans ifrån, eller hur? I vårt fall så kommer den härifrån, ifrån grillen. Och det är visst, det är en skaplig höjd. Det är liksom lite mer än ett knä på mig. Typ lårhöjd. Från en sån här. Och vad skulle då hända om vi skulle få vatten in här? Alltså inte bara regnvatten utan en våg. För vi kommer att köra genom vattendrag. Det är ingenting vi strävar efter, men det är någonting vi har sett att det är någonting vi kommer att få erfara på höglandet, på deras fjällvägur. Inte offroad, för det är vägar, det är grusvägar som är uppmärkta, det är där man kör. Så att vi har tagit bort den här. Och jag köpte en sån här. En BMC-box. Jag har hållit på mycket med bilar i mina dagar och jag är utbildad bilmekaniker. Heter det på den tiden i alla fall. Jag vet inte vad det heter nu. Tekniker. En BMC-box. Kolfiber. Oviktigt. Men det som var viktigt, det var att vi skulle ersätta vår ordinarie luftbox med sitt luftintag härifrån till en sån här. Men detta här klassas ju som ett sportluftfilter och det är ett lägre motstånd och det ger en högre effekt. Och det är tvättbart och alltihopa. Greta blir jätteglad och sånt här, man kan återvinna det. Men motståndet i den här blev för lågt så att vi fick ju en felindikation på bilen. Den gick in i ett limpläge, alltså ett krypläge där man bara kunde köra 30-40 km i timmen. Och det märkte vi förra helgen när vi skulle till Norge och sen upp till husbilsträffen. Så att då fick vi köra hem med varningsblinkers och montera tillbaka originalprylarna igen. För att moderna motorer gillar inte när man är inne och pillar på grejer. Och jag fattar det. Det är liksom, men det är lite överkänsligt i min värld. Hallå, det handlar om filtrering för filtrering. What's the big deal? Här sitter det vår original luftbox med luftmassemätaren som mäter luftflödet in bland annat. Temperatur och så vidare. Så det vi gjorde med den här boxen då, det är att vi ändrar insuget till här uppifrån. Skyddat jättebra långt upp, högt upp. Inne i motorutrymmet. Visst, suger varmluft, men det här är ingen prestandabil. Det här, vi är inte ute efter några 0-100 tider eller 0-402 meter rekord. Vi ville flytta från hit till hit. Jättebra. Men det går inte alltid som man har tänkt. Ibland får man bara tänka om. Så att originalprylarna är tillbaka igen. Vi har skrotat denna idén också. Men problemet kvarstår. Vi behöver suga luft från en högre punkt och inte här utifrån grillen där vi kan riskera att få vatten in. Så att jag åkte till byggvaruhandeln och köpte lite ventilationsrör och grejer som ska vara i samma dimension. Det här är sinnessjukt. Jag har aldrig byggt ett luftinsug av ventilationsrör eller VVS-prylar. Men någon gång så är jag den första och jag är desperat. Vad tror ni? Så, jag har shoppat slangen som går fram till grillen som sög luft fram till. Och nu ska vi ta och göra något med denna här. Nu köpte jag ju bara lite såna här på måfå. Jag tänkte det är bättre att ha för många än för få. Jag tror jag ska ta och lägga på lite smörj. För den sitter ju jäkligt bra där. Plus att den är ju flexibel också, så det är ju double win. Nej, kan det vara så? Det känns som att det skulle vara för bra för att vara sant. Jag tror faktiskt vi har en vinnare. Jag ska inte uttala mig för grovt än. Men det känns som att vi är något på spåren här. Skulle kunna vinkla den lite grann.
Sen behöver man ju ett par infästningspunkter så att inte det här rattlar omkring som en sinnessjuk, för oljud är Luddes värsta ovän. Detta här tror jag på. Där nere ansluter själva slangen till luftboxen, till ventilationsröret. Och sen så går det då upp här in och suger luft här inifrån. Precis det jag vill ha. Ja, alltså tanken är nu då, för jag är rätt så nöjd med placeringen, att jag ska göra markeringar. För jag tänkte detta här ska inte bara sitta som det gör just nu. Nu vill jag antingen popnita ihop de här sektionerna eller sätta dem med någon skruv eller någonting. Så att de inte riskerar att hoppa isär. För det vill vi inte. Detta här ska vara någonting vi ska kunna lita på. Så, då var det förankrat. Och det blev faktiskt rätt så bra. Jag är nöjd. Så nu tycker jag vi får det här på plats. Efter mycket borrande och svärande och skruvande så är det nu på plats. Och jag får väl säga att jag är mäkta nöjd över mig själv. Av min ventilationsrörsfix. För, alltså visst, det är inte snyggt. Det är det inte. Men det här handlar om ett praktiskt syfte att vi inte ska bli strandsatta. Om det nu är så att vi mot förmodan skulle få vatten hela vägen upp hit här för att suga in i motorn. Så att nu ska jag ska lägga lite skum och sånt under bara utifall att nu är det så att visst det blir lite krångligare att byta luftfilter på bilen. Man får lossa en M6. Det är inte hela världen. Och nej, det här är ingenting som påverkar med garantin på bilen. Så att ni som redan tänker detta, lägg de tankarna åt sidan. Det hela handlar om att jag bara tagit en slang och förlängt den slangen. Så det är ingen påverkan. Det är fortfarande originalprylar, luftmassomätare, luftfilterbox, hela mudvippen. Så stressa inte. Jag är inte stressad. Jag är asnöjd. Och hoppas det här har gett någonting. Nej, ni kommer inte åka till Island med era husbilar. Ni är ju normala människor där ute. Ni är inte sinnessjuka som jag och Anli. Så detta här kommer att ge er absolut ingenting förutom att det har varit kanske lite kul att hänga med Ludde den här lediga dagen. Det är faktiskt en måndag men det är helgdag i Danmark och jag jobbar ju där så att jag är asnöjd. Alla andra knegar hemma och jag är ledig för en gångs skull. Så jävla nice. Sköt om er. Ha det bäst och skicka något glatt, positivt, dela, hypa för den delen. Det är jättekul om ni uppskattar det vi gör. Har ni kanske förslag på någonting ni vill se? Inte kanske för att vi kan uppfylla det. Men vem vet? Ja, det gick ju riktigt bra. Nu har vi inte testkört den, men allting känns bra, låter bra och magkänslan är på topp.